När vi leda talar tiger andra still. När jag kommer darrar de modigaste män. Jag vänder aldrig andra kinden till. Jag är från Germanien och där ger man igen. Jag är hypermensch, häxa och valkyria. Det är jag som äger och Valhalvyria. Oden och Thor, Tyr och hans bror. Sänder vi leda från Germanien. Nu är jag här, rop all isär. Jag är vi leda från Germanien. Vad gäller svart magi så vet jag allt. Jag är gudinna som kan anta människor gestalt. Jag har fått mitt namn och domedagsdemonisk. Hänningslös och hårdför och hegemonisk. Domerska makt, ta det i akt. För annars så drabbas ni av nederlag. Tempel och hus ska bli till krus. Rom kan jag störta på en enda. Så rita inte mig. Okej. Kung tog på kält, som drog i fält. Vet att vi leda är jag van igen. Romerska här, lyssna och lär. Frukta vi leda från er van igen. Ty det är bäst för er.